Hallå, hallå. Nu har jag satt upp telefon här så den sitter på sniskan så nu blir det ingen presentation av mig. Men jag tänkte köra en video där jag visar mina favoritpaletter. Jag tror det blev typ 8 stycken, men det är mina absoluta favoritpaletter som jag inte kan leva utan. Kan börja med den jag tycker bäst om. Och det är Blush Tribe, det är Paulina palett. Åh, den är så den här färgen. Alltså den är så unik liksom. Jag har inte hittat den någon annanstans och det är så snygga färger. Och det är så bra kvalitet på dem. Formulan är så jäkla grym. Kan swatcha den där. Det är så sjukt fin lime. Det är min absoluta favoritpalett. Nu har jag ju lagt dem i fel ordning såklart. Sen är det Juvia's Place. Det är Sulu palett. Ingen nyhet tänkte jag säga. Om man gillar färg så gillar man den här liksom. Och de flesta i alla fall. Den här gröna är den gröna och den där turkosa. Den är så sjukt fin grön. Man är ju alltid på jakt efter den perfekta gröna, i alla fall jag. Och sen det är Dolce från Juvia's. Den här Macron. Vilken nyhet va? Den är ju grön. Att jag tyckte om den. Macaron och sen är det den här. Den heter Custard. Den är också jäkligt fin. Och här är en duochrome. Den är rosa underton. Riktigt snygg. Jag gillar ju alla skimmers och de här matta. Jag är inte så mycket för neutrala matta men den här paletten är så fin. Man kan göra allt med den, både neutralt och färgglatt liksom. Men den där, de där två. Men den, mycket glitter i. Gillar vi. Sen har vi en till Blush Tribe här. Hasina 2. Den fick jag av min pojkvän. Tack Martin. Och den är, alltså den är som gjort för mig. Grönt, lila och blått, typ turkost. Det är mina favoritfärger. Alltså. Den här är så fin. Formulan är så bra. Och Blush Tribe är ett indie brand. Som jag hittade i typ augusti. Sen efter det har jag blivit besatt av dem. Jag har 4 av deras paletter. Och så släpper de bara massa grejer som man inte kan motstå liksom. Som man bara vill ha mer. Det är hopplöst. Här är den enda Colourpop-paletten jag har. Och jag är så glad att det är den här. Olala. Kom igen, så jag. Och den är rosa. Och den är så snygg för att vara rosa. I och med att jag har varit så... Jag vet inte. Jag har aldrig tyckt om rosa riktigt. Förutom nu, sista typ 2 månaderna har jag upptäckt rosa. Oj, oj, vad jag blivit kär i rosa. Annars har jag alltid varit grön. Ja, den är riktigt fin. Och så bra storlek på pansen. Inte för stora så liksom man kommer igenom dem någon gång. Perfekt. Den där var trasig när jag fick den. Så jag har repressat den. Därför den ser ut som den gör. Sen har vi Urban Decay. Electric. Den här är ju så fin. Den här har jag använt en del. Oj, sorry. Nu blandade jag er. Jag har så jäkla starkt ljus. Jag kanske ska stänga av det. Får se. Nej, då ser ni då ingenting istället. Den är riktigt fin. Sen har vi Certify, min enda Certify-palett. Men jag kommer köpa Affinity 1 och 2. Den rosa och så den grönblåa. Och den här är Tropical Wonders från Certify. Den är riktigt fin. Så skönt, för jag saknar verkligen matta färger i min kollektion. Jag har nästan bara skimmer. Så nu håller jag på att börja samla på mig matta. Jag upptäcker hela tiden att jag vill ha matta skuggor nu för tiden.
Och förut kunde jag inte förstå att folk ville ha matta skuggor. Och den här smash it. Glitterpaletten. Bara omslaget är lycka bara för att det är så glittrigt. Man bara dör lite liksom. Det här är helt fantastiskt. Jag skulle bara, mår jag dåligt skulle jag seriöst bara kunna öppna den här och kolla på den. För jag mår så bra av glitter. Och det är så fina glitter. Den här använder jag jättemycket till jul. Den är perfekt julgrön liksom. Och den där har jag använt också lite. Och de här isblå, de är riktigt fina. Ja, den där. Den där kan man inte leva utan. Då använde jag, när jag använde den, så använde jag faktiskt den här. NYX. Glitter glue. Gud vad dåligt det syns. Ja. Och sen använde jag den här. Från NYX också. Sjukt bra. Det är en sån här silikon grej här. Så bara doppar jag det. Har jag först på glittret på ögat. Eller nej, vad fan säger jag. Förlåt. Gud, nu vart allt möjligt. Limmet på ögat. Och så doppar jag bara den här. I glittret. Och sen bara duttar jag på det på ögat. Det är perfekt för den är ganska spetsig. Och det är så skönt för den här kan du använda flera gånger. Och den är jättelätt att göra ren från glitter liksom. När det är så här silikon. Den rekommenderar jag verkligen. Finns på Lyko har jag sett den. I alla fall. Så. Det var allt för den här gången. Hejdå!